Jag heter Henrik Eriksson och jag är chef för mikrobiologiska avdelningen på SVA. Och det är på mikrobiologiska avdelningen som coronanalyserna för humansjukvården har gjorts. Vi hade en väldigt god förförståelse för vad det var som var på väg att hända när den här pandemin bröt ut. Och det grundar sig ju både i att vi är Folkhälsomyndighetens motpart på djursidan och vi är vana att hantera smittor bland djur. Men sen också det faktum att det här var en smitta som ju hade sitt ursprung i djurriket. En typ av smitta som vi brukar ha koll på. Alltså det är en zoonos. Och just när det handlar om djur så är SVA är den expertmyndighet som övervakar och är expert kring just sjukdomar som finns inom på djursidan. Man måste liksom titta på, minimera risken för djur för att bli smittade, minimera risken för att människor ska bli smittade av djursjukdomar. När det gäller diagnostik på folkhälsosidan eller diagnostik på djur så är inte skillnaderna stora alls, utan den kompetens och expertis som behövs för att sätta upp den här typen av diagnostik, samma uppgift som regionerna de facto hade, den finns ju här på SVA. Och under februari månad så jobbar vi då med att sätta upp den här analysen och få den att fungera. Och vi börjar även titta på IT-lösningar. Men vi hade fortfarande inte någon som efterfrågade analysen. Alldeles i början hände det inte mycket. Vi fick bara in ett fåtal prover att analysera. Och jag kan så här i efterhand konstatera att vi hade kunnat göra långt fler analyser i ett skede där i april, maj, när det fanns ganska lite analyskapacitet i landet. Regionerna behövde hjälp med att testa, men de hade själva inte kommit igång. De hade inte samma förmåga med storskaliga analyser som vi hade, och vi ville så gärna att det skulle komma igång fortare än vad det gjorde. Så i början kändes det som att vi var redo, vi stod och väntade, men det hände ingenting. Och det var lite frustrerande. Och det var nog för många så var det nog lite udda att de skulle börja skicka prover till ett veterinärmedicinskt laboratorium. Så det fanns, ja, om det fanns en viss skepsis initialt kring att vi skulle jobba med de här typerna av frågor. Den 20 mars snappade ATL, som är en tidning som skriver om lantbruksfrågor normalt sett, snappade de upp att vi höll på och tittade på möjligheten att hjälpa humansjukvården med det här, att vi höll på att sätta upp analyser, och de intervjuade mig där. Och det var flera tidningar och även Sveriges Radio som uppmärksammade det här, och vi fick god uppmärksamhet, och då började sjukvårdsregionerna höra av sig. Då också ganska snart efter att den här nyheten hade gått ut i ATL att vi var redo att köra analyser, så blev jag kontaktad av vår myndighetshandläggare som sa att landsbygdsministern ville prata med mig. Och vi berättade som det var, att vi tänker köra ändå, det här handlar om människors liv och hälsa. Och regeringen svarade omedelbart på det här nödropet. Och man såg ju och förstod ju då på departementet att det var väldigt viktigt, och att SVA kunde ju lämna ett stort och viktigt bidrag till humansjukvården i det här läget. Så att väldigt fort så fick vi faktiskt en förändring i vår instruktion, där det stod att vi fick utföra covid-19-analyser. Vi behövde ju förstås sätta igång diagnostik för SARS-CoV-2 eller för covid. Då kom det ett väldigt, väldigt välkommet mejl från Henrik Eriksson på SVA som erbjöd SVA-tjänster för detta då. Vi nappade oerhört snabbt och fick en helt nödvändig vardagskapacitet för att kunna motsvara då det, eller svara upp mot det behov som har funnits både inom sjukvården och inom befolkningen i allmänhet, kan man säga. Regionerna har olika journalsystem i de respektive regionerna, vilket är en utmaning när det är då överföring av svarsresultat.
Som tur är så har SVA en egen och jätteduktig IT-avdelning som gör att det på flera av regionerna som vi analyserar åt så går svaren direkt ut på 1177. Så det är helt automatiserat. Jo, men vi har ju jobbat tidigare med olika IT-integrationer där vårt labbdatasystem ska kopplas ihop med andra. Det är ju oftast långa processer, kräver utredningar, förstudier. Det kan ta 6 månader, 12 månader. Här löste vi detta, tror jag, på ungefär 10 dagar. Det är helt unikt. Jag tror inte att det har upplevts och jag är rädd att jag inte kommer att få uppleva det igen. Det här har även visat att vi har en väldigt stor potential att även hjälpa humansjukvården vid behov. Och framförallt i lägen av förhöjd beredskap eller när det är andra kriser i samhället. Och det är framförallt för att vi har en möjlighet att skala upp vår verksamhet. Och det har vi för att vi är vana att köra stora flöden av prover. Tyvärr så har mänskligheten med viss regelbundenhet drabbats av pandemier. Covid-19 är inte den sista och just därför så är det viktigt att vi utnyttjar alla förmågor som finns i samhället för att kunna arbeta effektivt och smart tillsammans. Och SVA kan bidra med en viktig pusselbit i den här samverkan. Infektionssjukdomar blir tyvärr aldrig omoderna. För att det kommer att hända. Det kommer att hända nya pandemier, det är vi helt övertygade om. Men vad konsekvenserna blir beror på vad vi har lärt oss från det här. Så vi behöver öka vår kunskap om de sjukdomar som finns hos vilda djur. Vi behöver förstå mekanismer hur sjukdomar sprids mellan djur, hur sjukdomar kan spridas mellan djur och människor. Ja, men om vi tittar, blickar bakåt lite så ser vi de flesta pandemier och epidemier som vi har haft i Afrika, i Ostasien, även i Europa. Och de har ju varit i stort sett för zoonoser, alltså sjukdomar, eller patogena virus, bakterier, parasiter som har kommit från djur till människa. Och det är också i sig pekar på att vi måste få de här två disciplinerna mycket närmare varandra. Kanske diagnostiken är en plattform som vi har touchat nu. Det andra är ju kanske lärosätena kanske måste få lite mer inblick, se om de kan ha några ämnesområden som berör samma fråga med olika kompetens, typ zoonoser och så vidare. Så vi måste försöka få de här disciplinerna lite närmare varandra än vad de är idag. Jag sa vid något tidigare tillfälle att covid-pandemin, det har på något sätt visat de sämsta sidor och de bästa sidor av både verksamheter och folk. Vårt samarbete med SVA har absolut visat på de bästa sidorna, på den otroliga lösningsfokuset som man kan ha tillsammans, smidigheten och proffsheten. Det har varit mitt bestående minne, det måste vi ta med oss framöver. Om man tittar tillbaka till början på året så hade man ju aldrig kunnat föreställa sig att SVA skulle göra en insats av det här slaget. Jag är så otroligt imponerad och tacksam över hur den här organisationen har svarat upp mot vad samhället har behövt av den. Det visar ju att vi verkligen är en spelare och räknar med när det brinner.